Populära konstnären Carolina Norlin från Karlstad är återigen aktuell med en utställning hos Galleri Mats Bergman i Karlstad. Hennes traditionella bilder på stadsmiljöer och hus har fått lite utrymme i den nya utställningen. Mera plats har istället gjorts för de mera abstrakta konstverken som Carolina numera gillar att jobba med. Där blandar hon flytande tusch med akryl och utforskar psykologiska begrepp i abstrakta tolkningar. Tillbaka på Galleri Mats Bergman, 4 år sedan eller 3 år sedan? Det kan nog vara tidigare än så faktiskt. Jag hade ju utställning precis när pandemin började, minns jag. Jag höll på och målade upp avgränsningar här utanför galleriet. Och det kanske var 1,5-2 år sedan någonting. Kan nog stämma. Och berätta om den här utställningen som du har nu. Det är lite annorlunda mot vad vi är vana vid. Ja, jag hoppas att det ska gå bra det här ändå. För mig känns det jättebra. Jag tror att det är det jag har jobbat med under pandemin. Så jag har jobbat jättemycket med ännu mer abstrakta bilder. Det hade jag med sist också, men att det har fått tagit ännu mer plats och utrymme nu. Så jag tror att det är bara 2 stycken med de här husen och rutorna den här gången. Och berätta om de olika teknikerna. Du har 3 olika tekniker. Jag har 3 olika tekniker. Den tredje tekniken, alltså collage, de här återvinningsdelen, alltså där jag sparar hus som blir fel i monotypierna som jag gör. Det plockade vi faktiskt bort, för jag hade så mycket abstrakta bilder med. Men det är ju annars återvinningsdelen. Men sen är det så att jag även återvinner. Jag slänger ju ingenting av det jag gör. Så att jag river ju liksom papper och delar ur andra bilder som inte blir så bra också. Så att de här abstrakta bilderna är ju också en del som är collage då. Och hur inspireras du? Jag vet att du tar mycket promenader. Ja, men det har jag ju inte slutat med. Och det är ju frågan vad jag gör på de här promenaderna. Och det är väl så att jag är ju ute och letar färger på något sätt. Så det är ju färger jag fotar, tycker jag. Sen kanske du ser att det är delar av Karlstad, men för mig så är det mest färger som jag sen använder mig av. Och olika kombinationer i mina bilder. Du kombinerar även din kunskaper som du har inom psykologin med bilderna? Ja, det är ju speciellt då i de här abstrakta bilderna så är det ju psykologiska begrepp som jag tolkar. Så att alla de här har ju titlar som är olika psykologiska begrepp. Mm. Hur känns det nu då att få möta publiken igen? Ja, men det känns roligt. Framförallt så tycker jag det är roligt för mig själv att möta mina bilder här på galleriet. För det blir som någon slags tidsresa att se vart jag befinner mig just nu i konsten. Så att när de kommer upp här på väggarna så ser jag också vad det är jag har hållit på med den senaste tiden. Så att det känns kul. Och sen är det alltid roligt att höra vad andra tycker. Ja. Men vad säger de? Jag vet inte. Vi får väl se vad de säger, helt enkelt. Mm.